Jag heter Linda Olsson Smith och idag är jag på Karlstads universitet där jag ska träffa ett gäng personer som jobbar här. Och den första som vi ska träffa, han kommer redan här. Jag heter Jerker Moodysson och jag arbetar som rektor vid Karlstads universitet. Hej hej, välkommen! Hej, tack, vad roligt att vara här! Ska vi gå in och kika? Gärna! Jo, jag hörde när du var ny här på jobbet att du hade en liten annorlunda metodik för att ta dig in i Karlstads universitet. Jag bad att få låna lediga kontor på de olika avdelningarna och institutionerna och sitta där 1 till 2 veckor på varje ställe för att komma in i gänget och lära känna folk och få lite bättre grepp om vad man gör på olika delar av universitetet. Och vad tycker du är viktigt som rektor? Jag tycker det är viktigt att medarbetarna och studenterna vet var jag står och vad de kan förvänta sig från mig. Att jag är förutsägbar och att de känner trygghet i ledarskapet här. När du var ny här, hur kände du då? Det är mycket att sätta sig in i och många nya människor att lära känna. Men det som slog mig var att det var förvånansvärt lätt att komma in i gemenskapen här. Jag gick säkert runt och framstod som lite förvirrad och visste inte riktigt om vi hade pratat tidigare så. Men jag kände verkligen att här kommer man in i gemenskapen snabbt och det tror jag har att göra med att vi är en lite mindre arbetsplats. Alltså vi är en stor arbetsplats i Värmland men vi är en lite mindre lärosäte jämfört med många svenska universitet annars då. Så att jag kände mig välkommen och väl omhändertagen. Så det var väl en ganska lätt introduktion för min del. Och jag hoppas att det kan bli så för andra som kommer nya oavsett vilka roller de får. Att de känner att här är jag som en i gänget ganska tidigt. Alltså älskar bibliotek. Vilken underbar arbetsmiljö. Hej! Hittar du där du letar efter? Ja men det gör jag ju, för det är dig jag letar efter. Mitt namn är Linda Borg och jag jobbar som bibliotekarie här på universitetsbiblioteket. Hur är det med biblioteket och den sortens stöd som ni erbjuder till lektorer och forskare? Jobbar man som lärare här, då kan det vara bra att veta att vi köper in all kurslitteratur som studenterna behöver. Ja. Man kan också önska litteratur för sin egen forskning som vi också köper eller om det kanske är databaser eller någonting som man kan tänkas behöva. Och om man är ny då, man är en ny medarbetare på universitetet, hur ska man tänka? Vad har du för tips? Jag tycker att när man börjar ny, kanske inte bara vi som jobbar som bibliotekarier utan också resten av personalen på universitetet, att det är bra att komma hit. Där vi brukar alltid visa runt, vi brukar gå igenom lite kort om de tjänster vi kan stå till tjänst med och så där här hos oss på biblioteket så att de vet att de har en grund här och de kan komma och fråga oss och be om hjälp om det är någonting de funderar på. Och nu är jag här vid det berömda ägget. And I'm here with Adrian Muntian, professor in mathematics. So, Adrian, tell us a little bit about where we are now. We are in building 21, one of the new buildings of the university. And here behind you, you see the well-known egg cinema on this side and a nice studio recording place on the inside. And here you see, this is on this floor you have the departments. So you have physics and you have computer science, and just upstairs you have mathematics. Tell me a little bit about what it's like to work at Karlstads University. It's an exciting place to be when you get the occasion to teach people and also to do your own research and try to see what Värmland is and try to set roots here. The interaction between students and colleagues, how's that working out? I think it's one of the strong points of Karlstad University, this friendliness of the environment and of the people meaning environment as well. What would your advice be to somebody who's new to the town and certainly to university? Like in any new environment, get to know people, see what they are good at and interact with them and see how the university works and come with joy at the office. It will be just fine. Hi, Tara. Hi, nice seeing you.
My name is Tara Mehrabi and I'm an associate professor in gender studies at Karlstad University. One of the most things that I really appreciate about working at Karlstad University is the collegiality and the spirit of collaboration that is not only within this discipline. Whether you are interested in research or teaching, there is a place for you here at Karlstad University, and you can have your career path development planned and achieved accordingly. And I think that's kind of also unique, that you can focus, if you want, you can focus on both, but if you don't want and you're interested in one or the other, there's room for that as well. Yeah. So if you had some advice for somebody who's new here, what would it be? Find your place at the university. I know that there are many interesting research groups at the university, disciplinary, interdisciplinary. Whatever you are interested, find that. Join the group, become part of us. We are all, I'm sure, excited to meet our new colleagues and work towards possible collaborations. Gud vad spännande. Men nu, sist men inte minst, så är jag här med Cecilia. Jag heter Cecilia Blad och jobbar som HR-specialist. Välkomstdagen för nyanställda, den brukar vara superuppskattad och självklart är det massor av information. Det är också ett bra tillfälle att träffa andra nyanställda som man kanske inte kommer träffa i vardagen sen. Lära känna universitetet och alla stödfunktioner som man kan få hjälp av. Och då finns det också en introduktionsutbildning. Berätta om den. Det är en digital utbildning som innehåller lite olika information som är viktig att ta del av när man är nyanställd. Så rutiner som man behöver känna till när man är anställd på KA och statsanställd. Mitt motto är: ler inte gästen på utsidan när han kommer, så ler han eller hon när han går därifrån.